Juran, will you come and read something for us now, please? Thank you. I come from Gothenburg. Hey! Yes. I live in the skerries of Gothenburg, in an island called Donsö. I have newly written a book, På resa, on journey. And I'd like to read a few poems from there. The first one is called Kräkel. Kräkel is a quite new Swedish word. It is made from the letters of kärlek. This is the poem. Detta mitt ord saknar en partner. Alla andra ord jag har partners. Till exempel, till Marocko, till gagn, till intet förpliktigande. Fritt bundna i ett sammanhang med möjlighet att nästa gång själva välja en ny kamrat. Men enslingsordet känner inte den lyxen. Jag vaknade i natt och märkte hur det än en gång irrade omkring i mig mitt kräkel. Tagit sig in i mitt förråd nattetid, letat förgäves efter en kompanjon. Varifrån kommer det? Jag har inte umgått så mycket med andra på en tid, egentligen bara med dig. Kommer det från dig? Har det med kärlek att göra? Blev det inte mera? Bara kräker. Stabilt. Det blev inte så farligt. Det var jordvärmepumpen. Ostagat mitt liv, genomblåst av varje storm. Men jordvärmepumpen hämtade upp från 20 meters djup. Inte visste jag att glädjen strömmade så kraftfullt där nere att ensamheten filtrerades bort i utblåsningsfiltret. Och att du plötsligt skulle stå här varm och tydlig. Regnet. Regnet som slår in i kupén, var kommer det ifrån? Budbärande droppar över en mellansvensk järnväg oroar med sitt ursprung från långt borta och hög höjd. Dra inte upp fönstret, sitt kvar på din plats, bry dig inte om konduktören som bara tänker på inredningen. Tag emot budskapet med ditt ansikte. Vänta inte på solen, vänta inte på nästa station. Låt regnet tala så länge du förmår. Von oben. Tåget, en elektrisk insekt med livet som passagerare, drar linjen över slätten. Olyckan kommer att ske där borta vid skogsbrynet. Kvällningen njuter sig själv i väntan på vad som komma skall. Allt är förberett. Ambulanserna, sjukhusen, reporterna, kameran. Och jag tar i hand innan jag störtar, möter mitt öde. Sen har jag en dikt här på engelska som jag
översatt i förrgår. A character. A fragrant smell from new mown hay while the sea sank and sank. You stood behind my back, steered me to the shore in among seaweed and shimmering mussel shells, plastic junk and rusty tins. I was at the end of my journey and wanted some rest, wanted to turn my back to the sea. But you were hard on me and I non-resistant as usual. When the wave came, everything was washed ashore. Plastic lumber, tackle boxes, garbage bags. Coughing, snorting, I dragged myself further up on the shore. Lay down in the grass to dry in the rotten smell of tang. There you placed yourself in front of me for the first time, fully visible. You, for decades my companion. The businesses we ran, the people we exploited, the profits we made. You smelled, but smiled your broad smile. And I smiled back. My last is a short one. Om jag bara visste så skulle jag våga. Men trädets rötter går så djupt och dess krona så högt. Om jag bara visste så skulle jag sjunga. Men vagnens dunkande är så tungt. Och dess botten djupare än trädets. Om jag bara visste så skulle jag längta. Men framtiden väver sin väv. Och vinden är oförsonlig.